Da-i-da-i-da-di-da. Det där är Nordanstigs egna låt. Men i alla fall, Nordanstig, fy fan, där hade jag min livstid, kan jag säga. För du vet, det var ju där jag lärde mig åka skidor. Den här rakstilen med stående startning nerför backen. Eller ja, nu var jag julbent, så det var ju inte han som... André Myhrer, det var han som lärde mig. Eller jag lärde han kanske. Så allt André Myhrer kan, det har han att tacka älglösa jaktlag. Så är det. Nej, och vet du, och sen, den nere, där har du ju Trollskogen. Fan, där har man jagat mycket för. Oj, vad vi har fällt mycket. Ingenting nästan. Trollskogen, där har vi varit. Hela jaktlaget, men vi har aldrig jagat där. Det får man inte. Vi har gått runt vid skogen och kollat på troll.